Hej! Spanien just nu på höga höjder. Idag har jag tagit med er till över 1000 meters höjd över havet. Det är en frisk bris här uppe. Det är en av de vackraste platserna man överhuvudtaget kan befinna sig på i Andalusien. Det är i hjärtat utav Andalusien i södra Spanien. Mitt emellan provinserna Malaga och Cadiz. Det här berget är egentligen ett dubbelberg, två stycken toppar karaktäristiska, ligger vid byn El Gastor som ligger precis mellan de här två provinserna, men i själva Cadiz-provinsen. Det ni ser bakom mig, det är en damm. Den tillhör El Gastor och det här samhället som är mitt emot här, som är Zara de la Sierra, en karaktäristisk by som för övrigt faktiskt blev aktuell under den här larmsituationen, för det var en by som stängdes helt och hållet. De avskärmade sig från omvärlden på borgmästarens beslut och det var endast transporter som fick komma in under strikta hygienkontroller, och de lyckades faktiskt klara sig utan ett enda covidfall. Än så länge, peppar peppar. Bakom mig, detta fantastiska bergsmassiv, är Grazalema-bergen som lär vara det regnigaste området i hela Spanien faktiskt, trots att vi befinner oss så här långt söderut. Precis bakom de här bergen ligger själva byn Grazalema. Det sägs att riktigt klara dagar, då kan man faktiskt se ända ner till Atlanten och ända bort till Cadiz stad. Här uppe så har vi några fantastiska vindpinade ekar. Ni har dammen nedanför och precis bakom den här busken på min vänstra sida så skymtar Algodonales, samhället som har fått namn efter bomullen, efter el algodón som under långa tider har odlats i det här området. Solen håller på att gå ner i horisonten och jag befinner mig på den topp som kallas för Las Grajas. Och det som är karaktäristiskt för den här toppen, det är att här häckar mängder utav gåskamar. De svävar precis bakom mig här. Vi har ungefär 2 dussin gåskamar just nu. Och längs bergväggarna, där de är absolut skyddade från andra rovdjur, där häckar de här gåskamarna. Och man kan se hur de svävar majestätiskt runt det här berget i stort sett året om. Den här veckan har blivit lite utav en botanisk upplevelse, en fantastisk naturupplevelse med denna underbara solnedgång som avslutning från 1000 meters höjd. Det kanske inte syns, men jag är just nu omgärdad utav dussintals gåskamar som svävar runt, och sen har vi kråkorna som skriar nere i det här fallet, schaktet som finns mitt i det här berget. Solen går ner borta i horisonten över Atlanten där borta. Om vi hade riktigt klart väder så hade vi kunnat se det. Här har vi den andra toppen som är El Algarin, den andra toppen över 1000 meter här vid byn El Gastor. Och med det så avslutar jag veckans inlägg. Tack för att ni har tittat. Ännu en gång, ta väl hand om varandra till nästa vecka, så ses vi då på nytt. Hasta la próxima.